Hej, detta är del två i uppstartsserien för projektet Makerskola. Jag heter Carl Heath från Interactive Institute och i del ett av den här serien så beskrev jag projektets uppkomst och bakgrund och vi gick igenom lite formalia i relation till att ha ett Vinnova-projekt och vi tittade också på vilka mål som projektet har, både operativa mål och effektmål. Och i den här videon så kommer vi titta mer på vilka processer som utgörs av projektet samt hur tidplanen ser ut. Så jag tänkte att vi kastar oss direkt in i tidplanen för projektet. Och projektet började nu 1 september 2015 och avslutas den 31 augusti 2018. Så det här är ett långt projekt, det är ingen sprint där vi ska försöka göra så mycket som möjligt på så kort tid som möjligt, utan det handlar om att göra god utvecklingsverksamhet över lång tid och där vi försöker att samla på oss så många goda praktiker som möjligt och pröva oss fram. Det är syftet med projektet. Vi har ett antal verksamheter under projektets gång som vi har skrivit om i ansökan. Exempelvis ska vi genomföra en konferens, Maker Days, en gång om året i projektet. Den exakta utformningen av det får vi återkomma till, men vi vet att vi kommer genomföra en Maker Days förhoppningsvis under första halvåret 2016. Vi kommer att ha projektledningsmöten en gång i månaden och där i dem så kommer det vara primärt Interactive Institute och Sollentuna som är projektägare i de mötena. Men de här kommer vara av mera teknisk projektkaraktär och målbilden är att så mycket av det innehållsliga och strukturer i projektet ska alla projektmedlemmar ha möjlighet att ha påverkan och inflytande över genom de verktyg och metoder vi använder. Och det ligger i projektets egenintresse att försöka skapa en så bred bas för utveckling av projektet som möjligt, där alla har möjlighet att ta del och göra sin röst hörd. Vi kommer under projektets gång ha avstämningar med Vinnova och det är något vi vet sedan andra projekt att det brukar ofta ske löpande och i den mån som projektdeltagare kommer bli inblandade där så återkommer vi om det när vi vet mer. Men den kanske mest operativa och bredaste verksamheten som kommer bedrivas, det är de processer som pågår i de specialiserade testbäddarna. Och de sker ju under hela projektets gång. Och om vi tar en titt i de större processer som finns i det här projektet, så är den som de flesta kommer att ta del av, det är processen kring specialiserade testbäddar. Så hur går då en sån process till? Ja, det här handlar om en innovationsprocess, ett utvecklingsarbete som inte på något sätt är olikt annat utvecklingsarbete som lärare, skolledare och annan utbildningspersonal bedriver. Det handlar om att utveckla någonting, ställa sig frågan, vad händer om jag gör så här? Vad händer om jag ändrar den här processen, den här metoden, det här verktyget? Man kanske skriver en liten plan för hur det där går till. Prövar det med elever. Man kanske får pröva det flera gånger och få feedback ifrån användarna eller de som jobbar med det här, elever eller en annan målgrupp. Innan man hittar en metod eller process som känns god nog att lyfta ut och pröva också för andra än en själv. Ofta kan det vara så att utvecklingsarbete inom utbildningssektorn kan stanna innanför klassrummets eller skolans väggar, men det här projektet avser att jobba med de här testbäddarna för att lyfta upp lärares och elevers och skolledares och annan utbildningspersonals innovationer utanför både klassrummet och skolans väggar i hela utbildningslandskapet. Och projektets struktur är designat på ett sådant sätt så att vi tror och hoppas att detta ska vara möjligt. Och genom en sån här specialiserad testbädd så blir det ju möjligt att föra ett samtal och en dialog med andra personer som har liknande intressen och engagemang som en själv. Om man befinner sig i en gymnasiekontext så kommer man möta på andra gymnasielärare från andra kommuner eller skolhuvudmän som har ett liknande intresse som man själv har. När man har då verifierat och prövat det här hos ett par andra personer i andra kontexter så
kommer projektet kunna hjälpa till att sprida de här innovationerna och praktikerna både i hela projektets ram men också utanför projektet. Och där i ligger så att säga projektets kärna. Parallellt med den här processen för specialiserade testbäddar, och de här specialiserade testbäddarna ska jag säga, det är, då tänker vi på förskola, grundskola, särskola, gymnasieskola och så vidare. Saker och ting som sker rätt så elev- och klassnära. Men vi har också en process för innovation som handlar om material och produkter, för vi vet att en utmaning både vad gäller IT och analoga material som är av skapande karaktär kan vara ganska svåra att få tag på utbildningssektorn. Upphandlingskrav och system eller kunskap hos leverantörer kan se väldigt olika ut, och i det här projektet har vi för avsikt att jobba särskilt med den frågan under de här åren för att se på bättre förutsättningar att kunna sprida och dela material och produkter för alla skolor i Sverige. Och den tredje processen för kunskapsspridning, den handlar om hur vi gör för att sprida kunskap dels i hela projektet men också utanför projektet. Och där tänker vi på saker som hur vi jobbar i sociala medier, hur vi hanterar webbsidor, processmiljöer och jobbar i projektträffar och så vidare. Och jag kommer gå särskilt in på hur kunskapsspridningen går till i del 3 när vi tittar mer på vilka verktyg och metoder vi kommer använda i projektet för att skapa så god effekt som möjligt. Så i projektet så pratar vi om tre huvudsakliga processer. Den om specialiserade testbäddar. Vi pratar om den kring innovation, material och produkter och kunskapsspridning. Och målbilden här är att så många som möjligt i projektet ska kunna ta del av så många av de här olika bitarna som möjligt. Viktigt nu initialt det är att respektive projektpart funderar över vilka personer i deras verksamhet som skulle vilja och kunna vara engagerade i en särskild testbädd. Vem skulle kunna vara den personen som är projektets kontaktperson, till exempel inom förskolan vad gäller innovationsarbetet i den testbädden? Vem skulle kunna, eller vilka skulle kunna vara engagerade i det som handlar om grundskola och så vidare? Och att gradvis föra in de personer och kontexter i projektet som ni tror skulle dra nytta av projektet och också kunna bidra till det. Och det återkommer jag också till lite grann i del 3 i denna lilla serie om uppstarten i Makerskola. Så jag avslutar här, och i nästa del kommer vi titta mer på verktygen.